pinnen som ska lämnas över. Tågstart. Stafettpinnen. Jaha, jaha. Man går från enkelspår, va? Eller? Ser du att det går bra? Där går det. Där går det. Det är original det där. Grönt och där. Lätt. Här kommer vi. Så tydligt. Men nu ser ni på fel ställe. De är ju switchade. Ja, det sitter jag. Thank you.
tillbaka på mig på det här. Ja, det är ju. Och där så är det i varmt vatten. Ja, ja. Just det, just det. Ja. Det var också något jag visste. Ja. Allt sådana lite udda grejer. Det är alltid roligt. Ja, men verkligen. Det är ju det. Ja, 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 det är samma biljetter. Ja, så har vi det här. Så, ja, tack så mycket.
snabbare och billigare. Det kommer bara bli nytt på det här. Det fanns en motor i den. Det är bara att köra igång liksom. Man måste ha pinnar för att köra ut. Ja, precis. Har du pinnar, då är det, det finns bara pinnar. Har du pinnar, då är det inte bara du som är på spåret. Då kan du inte få någon pinnar som är utan pinnar för att köra ut. Nej, utan då glömmer man över pinnar. Oh, kan jag ha någon som kör lite pinne då? Ja, då kan man krocka. Så nu lämnar han pinnen? Ja, för att han ska kunna komma ut. Så kan han gå in på den här pinnen. Vi får väl pinna honom då, att vi blir längre på den här pinnen. Nu ser vi växling och pinnar. Nu får han två pinnar, en gul och en... Ja, jag tycker han bägge pinnar. Då har han klart hela vägen ner. Okej, och då får vi... Det är vi där. Klart är det. Det är dubbelt. Jag möter ju inget annat. Annars hade vi...